Då har vi kommit till det här läget där klädseln ska faktiskt på sätena. Och det har jag väntat på ett tag och verkligen sett fram emot att få lov att göra. Och så kan man ju fundera lite här, här är ju en liten inbuktning här. Kan man, torrt är det och sprött och jag har dammsugat och så, kan man göra någonting åt det? Jag vet inte. Det känns ju lite som att det här på något vis är påklistrat, något annat softare material, lite hårdare där än lite mjukare där. Jag tror inte jag ska greja så mycket med det här, jag har inget att ersätta det med. Det är kanske bättre att bara låta det vara, och så om jag kommer över någon dyna så ska man kanske fälla i här, men det får nog vara som det är nu precis. Det är ganska enkelt att plocka av det. Som ni vet så har jag ju sytt på de här dynorna, och som jag nämnde innan så tänkte jag ju att jag skulle ta högerstolen och göra den till vänsterstol. För jag tänker att högerstolen är mindre sliten. Så här ser det ut. En brun inredning. Backspegeln är avtagen bara för att inte det ska bli någon bucklor. Förarsätet, det har släppt lite här. Så att jag har lite planer på att om jag ska ta den här klädseln och flytta över på den sidan. Laga den klädseln som inte frestar på kanten och sätta den innerst och så sätta det på detta sätet. Allting ska såklart tvättas upp och instrumentpanelen ska poleras men annars är det ju helt och fint och så. Så vi ska ta och flytta över det där, och så tar vi ner den här stolen på golvet lite. Och så har vi full fokus på denna. Jag tänkte jag skulle... vet inte vad jag ska börja med. Men jag börjar väl med det här sätet. För det var ju rätt så... om jag minns det, rätt så lätt att få på. Jag tror visst att man tog på det i rumpan först. Om jag minns det. Och så ska vi kanske se här så vi verkligen får med allting här. Och få fram det så mycket som möjligt. Så att vi inte ska spänna för mycket i det här. Jag kommer ihåg, det var lite joxigt var det. Och få ner det liksom. Jag ska se om jag kan vända på stolen här så du också ser. Så tänker jag att vi... jag har ju lagat här så jag hoppas ju att jag inte gjort det mindre, men det tror jag inte. Jag kanske skulle sytt ännu mer där. Då vänder vi väl upp och ner på det och ser hur det var här. Kanske det är bättre att
bättre att sätta på den här ryggstödet. Så jag håller det ihop här så man inte förstör det. Jag minns att jag hade det ut och in och vände liksom ner det. Mer eller mindre rulla på det. Jag tror det är ett rätt så bra tricks. Faktiskt. Man inte försöker dra i det här lösa skitet. Nu när jag har reparerat det så är jag ju inte egentligen ett dugg rädd för att kränga av och göra det igen. Det var ju lite nervöst där först. Då ska vi se. Då ska jag ha det så här någonting. Och så ska det ju vara på rätt håll. Oops. Det är nästan ett litet tvåmansjobb det här. Man vill ju ha det snyggt spänt här liksom så att det den här stolen har ju levt länge. Ett långt liv med ett sprucket tyg så
Jag tänker att den har kanske fått en lite annan form baserat på det. Får vi nog ta och dammsuga lite. Nu ska vi få ihop dragsidan också här. Det där med 3 händer, det hade ju varit jävligt praktiskt. Det är ingen som har förstått det, att det behöver man ju ha när man meckar. Eller rent av 4. Men 3 hade faktiskt räckt. Kunde haft en liten tredje där och liksom fällt ut när man behövde det. Ja, skulle man renoverat det här riktigt så skulle ju hela stommen lackerats så. Men det får väl vara någon hejd på det. Kan du inte hoppa i där nu, din lille? Det här har de nog inte gjort så här. De har nog haft av hela ryggstödet i. Det tänkte jag inte jag skulle behöva. Det var väl själv. Dancing under olive skies tonight. Stars above are setting hearts alight. Feet will spin upon this stone gray floor. Feel the joy we've all been waiting for. Man vill ju liksom inte dra sönder den här blixtlåsen, för det vore ju riktigt jävla tradigt. Och så med en arm som inte heller fungerar. Det är ju sören vad den är kass. Jag gick och ramlade i somras och föll handlös på axeln. Och den har blivit helt förstörd sedan dess. Kraften är helt borta i den och högerarmen duger liksom inte till något längre. Det är därför ni ser att jag använder vänster ganska mycket om jag kan. Jag är ju inte vänsterhänt. Så det är liksom inte så jävla lätt. Kom igen nu med dig, din lilla rackare. Nej, jag tror man ska nog egentligen vara 2 för det här. Där kom du. Ja. Nu är den fanta mig på plats. Vad säger ni? Tvättningen blev bra tyckte jag. Tyckte jag fick ett snyggt säte. Jag kunde sitta hårdare där. Kan man lära sig till nästa gång. Men det är inte så lätt med pressarfoten och verkligen få den in ihop med den här tjäderlisten. Ja, då var ju ryggstödet på plats. Och den här dynan, den har jag krokat i här ju. Det är ju de här krokarna som du ser. Jag ska visa dig lite närmare så du får vara med här. Titta här. Här ser du hur de här, jag bara trätt på den här bak. Och sen så
klickar man i de här krokarna. Vad jag ska göra nu här är att jag ska spänna ner den här och så ska jag skjuta fast dem igen som de var tidigare. Men det behöver jag bägge händerna. Så du får vara här på stativet. Ska vi se här om vi kan flytta fram det lite så det syns lite bättre. Eventuellt. Så kanske. Ska vi se här. Ja. Då spänner jag upp den och försöker hitta de gamla hålen här något sån här. Ja. Och sen drar vi upp tyget här. Det är rätt så bra att gå från mitten och sen fortsätta bortåt. Om man inte skjuter sig själv i fingern. Då blir det inte så bra. Så. Sen när det är sånt där hårt trä så brukar jag ta en vanlig hammare och knacka ner häftorna så att de verkligen går i. Så, ska vi se hur det blir. Lägger vi det där. Då blev den omklädda stolen så här. Ja, det känns väl okej, eller vad säger ni? Plates are smashing, laughter in the air. Music twirling like the breeze so rare. Every step we take a wild embrace. Claps and cheers ignite the open space. Opa, opa, let the rhythm play. Feel the sun, it colors all our way. Opa, opa, hands join side by side. Life's a dance and love's the endless guide. Grapevines curl along the old white walls. Och så ska jag visa det här igen. Mandolins hum melodies that call. Så det är alltså dessa här Voices rising hearts that metallslingorna som ska cannot in. stay. Och den här ska Let the upp i fire den här. burn until it's Står där. dead. Ja, Cerulean sea whispers soft along. ja, titta, är nära. Moments fleeting, but the flame is pure. Ancient whispers echo in our song. Here together, we all just belong. Opa, opa, let the rhythm play. Feel the sun, it colors all our way. Opa, opa, hands join side by side. Life's a dance and love's the endless guide. Det står de här lagade och fina och har lite olika struktur här på
på vinylen. Den ena är lite blankare. Det fyller kanske inte ut lika mycket som den var ny. Men som sagt, det är helt och det är rent. Och det är så gott det kan vara. Och nu ska det är alltså vänsterstolen och det är högerstolen, så de ska byta plats med varandra. Så jag får ändå säga att jag är väldigt nöjd. Och jag vill passa på att tacka Göran för att han fixade den här kläsen till mig. Så får vi se när det kommer in i bilen och när man har suttit lite på den och det har satt sig, så blir det nog bra det här. Nu får vi hålla lördag kväll.